En annan metod, en kort division för att räkna division, är en metod som heter liggande stolen. Den användes väldigt mycket förr, men inte så mycket längre. Men ibland kan det vara bra, så jag tänkte att jag ska visa den också. Och då ställer man upp så här. Om vi ska räkna ut 5298 delat på 3, så ställer man upp så här. 5298, och skriver 3 där. Och sen ritar vi någonting som då skulle kunna se ut som en liggande stol. Sen gör vi på samma sätt som vid kort division, att då tittar vi 3 går i 5. Det gör vi här också. 3 går i 5 en gång. Och då sätter man ettan där uppe. Och sen räknar vi 1 gånger 3 är ju 3. Och då ser vi att det blev ju 2 över här då. 5 minus 3 är 2. Så då räknar man alltid subtraktion här för att se vad som blev över. Det är det som annars skulle blivit minnesiffran här. Om vi räknar ett kort division. Vi kan jämföra med det. 3 går i 5 en gång. Och då saknas det ju 2 till 5. Så minnesiffran hamnar här. Så att det är samma som hamnar där. Nu ska jag inte fortsätta räkna på det här sättet. Men det är egentligen ett annat sätt bara att ställa upp det på. Och så fortsätter vi. Då ska vi flytta ner den här 2:an här. Så att det blir 22. Precis som att det blev 22 här. Fast man har den här istället. 3 går i 22. Och det är ju 7 gånger. 7 gånger 3 är 21. Och så räknar vi subtraktion igen. 22 minus 21 är 1. Så flyttar vi ner 9:an. Och så kollar vi. 3 går i 19. 6 gånger. Och 6 gånger 3 är 18. Och så subtraherar vi igen. Då blir det 1. 19 minus 18 är 1. Och så flyttar vi ner 8:an. 3 går i 18. 6 gånger. 6 gånger 3 är 18. Och då ser vi här också att det gick jämnt ut, för 18 gånger A minus 18 är 0. Då är svaret 1766. 7838 delat med 4. Då ställer vi upp det på samma sätt som vi gjorde innan. 7838 delat med 4. Och så gör vi den här symbolen som ser ut som en stol, en liggande stol. Och så börjar vi precis så likadant som innan. 4 går i 7 en gång. 1 gånger 4 är 4. Och då sätter vi det där. Och så räknar vi subtraktion. 7 minus 4 är 3. Sen flyttar vi ner 8:an. 4 går i 38. Och det går ju 9 gånger. Och 9 gånger 4 är 36. Så gör vi subtraktion igen. Och 38 minus 36 är 2. Och så flyttar vi ner nästa, 3:an. 4 går i 23. 5 gånger. Och 5 gånger 4 är 20. Och så subtraherar vi igen. 23 minus 20 är 3. Och så flyttar vi ner den sista, 8:an där. 4 går i 38. Den hade vi ju alldeles nyss. Det var ju 9 gånger. Och 9 gånger 4 är 36. Och så subtraherar vi här. Men då blev det ju 2. Och det betyder att vi måste fortsätta här. För att det gick inte jämnt upp. Och då gör vi så att då skriver vi komma 0 här efter. För 7838,0 är ju samma sak som 7838. För då kan vi fortsätta och flytta ner den här nollan hit. Och så ska vi sätta en decimal här också. För att det som fortsätter här sen blir ju decimaler. 4 går i 20 5 gånger. Och 5 gånger 4 är 20. Och då ser vi att det går jämnt upp, eftersom nu har vi inget kvar här. Och då blev svaret alltså 1959,5.